Ja, oh, var det dags. Det är en timme och 20 minuter kvar till start. Jag har filmat för att försöka lätta min brutala ångest. Ja, det var det. Jag ska lägga i lite mer i fästet här. Funkar inte riktigt första testet. Det lurar nu är att temperaturen är på sin peak nu och i och med att det är ett tag kvar tills vi startar så vet man inte hur det påverkas i snön. Men så har det gått nu i alla fall, så får vi se hur det ger med sig efterhand. Ska komplettera lite nu då. Ja, snabb incheck, 9 minuter kvar till start. Brutal nervös idag, på någon anledning. Det ser man inte ägt för. Men skiden funkar. Då åker vi. Jo vars, 3 mil då. Och ja, håll i. Och natt. Och här är det löst och brött. Fint. Nej, det kommer bli kämpigt. Så jag hämtade med skapet från gårdagen. Det kändes ganska bra faktiskt, även om jag hade svårt att få fast skidorna. Så blev det ett bra lopp. Det ska vi inte fokusera på nu, utan vi ska fokusera på att göra en bra träning där. Jag bara får värma upp, jag har ett par som går solklart bäst. Vi kör på det. Jag lägger mig runt här. Bort till tältet igen. Bra Carl! Härligt! Det är bra, Olof styr upp här hur man gör med den här jävla GoPro-kameran. Proffsfilmad. Jag får inte ens in dig i bild för du är så lång. Jag får hålla upp den där. Ja, du får böja dig ner. Den enda du kan lagga till det är Carl. Alltså Hjalmarsson. Ja. Ställa den på snön för Carl. Härligt Carl! Snyggt! Bra Johnny! Du ser riktigt pigg ut Carl! Du ligger i gruppen om 25:e plats här Carl! Det kan bli SM-rekord här nu! Kom igen nu! Tack för likvid. Nu är det likvid. Vem ska göra skillnaden i den sista milen? Ja, det blir kanon. Vad tror du då? Just nu 25a. Ja, men jag tror det kan bli rekord. 25a till 29 i gruppen han är nu. Ja, man får inte sikta på ännu lite högre. 23 till 25. Ja, det är ju några att bli redigt trötta framför faktiskt. Carl och hans grupp går ju snabbare än de två killarna framför. Ja. Tendensen är, tycker jag... Ja, men tendensen är bra. Positivt trend, yes. Bra skidor och... Yes. Skidorna är ju kanonbra. Han ser ju pigg ut än så länge, Carl också. Ja, tycker jag absolut. Ja. Pigg och snygg. Det är väl 1,5 varv kvar. Ja. Så det börjar ta sig för åkarna. Ja, vad tycker du om insatsen så här långt? Det är otroligt bra. Carl tar ju toppplaceringar som vanligt, men... Vilken Carl? Carl med C, den lille. Ja. Kalle. Kalle. Kalle, Kalle. Carl med K, den långe. Han knatar på, tycker jag. Ja. Han ser helt okej ut ändå.
Var han där nere just nu? Gösta jagar Karl. Ja, vem tror du? Kampen Gösta Hjalmarsson? Då tror jag på Hjalmarsson. Ja, du tror på Hjalmarsson. Ja. Du tror generna där. Ja, smutsstrid där. Ja. Den långa tån liksom. Ja, mental. Mentala fördelen av att lägga att föra hela loppet här. Exakt. Ja. Och familjesupporten kanske? Ja, familjesupporten. Ja, vi ska lyfta sista här. Ja, det är bra. 25 va? Ja. Har vi en 26a? 26a, han är med i gruppen om 25:e där med Kvarnbrink. Så att, och det är ner till 28:e är lite bak, ja. Så det är där 25, 26, 27 någonstans. I så fall är det rekord. Ja. Men det ska ju kämpas hela vägen in här nu, ja. Sista varvet. 5 kilometer kvar. Bra Gustav! Kom igen nu Karl! Kör nu då Karl! Kom igen nu hela vägen in! Du är starkast här nu! Tryck över krönet! Tryck! Spännande. Mycket spännande. Och härifrån ser man ingenting. Fan skulle jag kunna se det härifrån. Vi får referera. Ja. Ser han inte ens. Han nu kommer Karl i den första kurvan. Han blev tyvärr omkörd alldeles innan den. Men han går ändå, för vad går han för? Är det 26, 27? Gustav gick om han också formringt där på slutet. Men han kommer i spurten här nu ändå. Ja, bra här nu. Han kommer. Nu tar han. Ja. Jämnt. Det är ganska bra spurt att Karl här nu. Riktigt bra, men det är lite. Se vad vi har kom in på här nu då. Nej, va? Oh, 27. Ah, 27, det är PB. PB. För Kalle, han är grym. Ja, bra jobbat. Snyggt. Ja. Rekord. Rekord med en placering. Grattis. Tackar. Ja. Det kan inte bli mer än rekord. Ja, det hade kunnat bli 25 plats. Ja, men du har det på... Ja, men det fanns inte där riktigt. Men det var tvärnigt där. Alltså. Det var... Ja, det var det, ja. Jag gick inte att svara på Kvarnbrink där. Nej, jag såg det. Han... Helt plötsligt, ja, ni körde ju förbi honom ett tag. Och sen så drog han iväg 8 sekunder, sista bara några 100 meter bara. Ja. Jag trodde han skulle släppa där och jag trodde visst att skulle släppa också, men det gjorde de inte. Nej. Skidorna gick bra, va? Ja, det gjorde de. Ja. Vipelagen, Atomic Vipelag. Och Viktor är det nya svarta. Precis. Och Cedervärns tips på hur man vallar dem också. Ja, det höll ganska bra. Det var väldigt bra. Skippa paraffinet. Rent pulver eller Skigos CM10-block. Ja, det var det som gällde idag. Det. För det såg ut som att du hade jättebra skidor. Ja, bra. Riktigt, riktigt bra var de. Det kan man inte klaga på. Och de höll hela vägen, va? Också? Ja, nej, det dog lite av, men det gör det fallet. Ja, så det ja nej, kul. Ja. Kul dag i Piteå. Ja. Den första släckan, han representerar sina föreningar här i de svenska mästerskapen 2022. Och som sagt var, vi kommer att ha ett väl samlat fält när de så småningom... Bra! Bra! Han är bra, Karl! Han är bra, Karl! Bit i så! Jättebra! Så, vad har jag gjort mitt här? Gösta, gör sig redo. Jag hämtar mig. Det är ganska plågsamt. Nej. Nu kör vi Gösta, är du redo? Som fan, ja. Ja. Som bara det. Ja, du förstår. Kolla ut på sin andra sträcka. Gösta gör sig redo då. Och som sagt, jag försöker hämta mig så gott det går efter min första sträcka. Det blev ingen pangsträcka för mig direkt tyvärr. Det var svårt med den höga fart som blir på 10 km. Alldeles för långt som starten. Hamnar långt bak.
så blir det dragspelseffekt, gummiband, och då går snöret till slut. Återkommer sen med vad jag landar på. Nu ska vi försöka ro nästa fetten i hamn. Och då går vi på sista säcken här. Bra Gösta, håll den ryggen nu, kom igen nu! Bra jobb Carl, riktigt bra. Hur var det? Det var jobbigt. Men jag lät de andra hålla faktiskt, ja. Det var ganska gött på så sätt. Ja. Men backarna var tunga. Ja, de sög på, ja, det gjorde de faktiskt. Jag tycker det åkte riktigt bra, kul att se. Ingen annan anledning än att låta dem göra jobbet. Nej, då säger ju Johanna så. Ja, exakt. Riktigt. Och just där ute, han befinner sig där uppe nu. På väg upp, ut på bortre slingan. Så tar vi honom i mål. Där. Kom igen Gösta! Kom igen nu! Vi med här och starta i lag 1. Men vi börjar snacka om damernas stopp lite senare. Samtidigt har vi tre målgångar. Ja, där fick vi i mål på första. Den till tredje plats. Och vi är på i mot lagen på 24 plats. Och här har vi även mål. Gött! Bra jobb. Hur var det? Ja. Ja. Jobbigt. Ja. Inga ord. Nej, bra jobb. Riktigt bra. Då har vi tagit Stan i mål, helt enkelt. Vi klarar det. Ja, vi klarar det. Utan Alfred. Utan Alfred, tror du dig. Ja. Vad kul det också. Bra tag. Nu rullar de för 5 mil. Trycka, koordinater, tag, gains. Då siktar vi på det. Gott. Samma. Gösta laddar 5 mil. Oj, oj, oj. Alfred är tillbaka. Oj, oj, oj. Vad hände Alfred? Varför är du här igen? Ja, det blir 5 mil imorgon. Mm. Så jävla gött idag var det. Så sjuk var du, ja. Han hoppar över 15. Han hoppar över sprint. Han hoppar över stafett. Men det viktigaste kvarstår ju. Och då är han här. 5 mil i nysnö och riktigt fina förhållanden. Ja. Ja. Vad dåligt vi ska må ihop allihop. Jajamän. Det blir kul. Mm. Det är lite... Du laddade på. Ja, det är ju faktiskt. En av årets höjdpunkter får man ändå säga. Ja, det får man. Klassisk 5 mil individuell start. Mm. I... Det är en höjdpunkt. Det är också äckligt jobbigt. Jag är nervös. Jag mår lite smått dåligt. För jag vet hur dåligt jag kommer må imorgon. Men... Det finns nog inget man mår sämre av, va? Jag är tveksam faktiskt. Det, möjligen sportdrycksfrossan man får efteråt. Som är en direkt följd av det här loppet ska jag göra, men, ja. Nej, men det är läggdags och det här får dyka in på nästa veckas film. Så vi tre säger godnatt. Godnatt. Så gott. Tack för veckan. Så ta vid nästa.